i dag så hade det varit en period, det är tre poäng. Och jag känner den defensiva jobben, att vi står på samman och fightar för det. Det ska jag fan med ha. Det blir en jobbig dag. Det lugget bokstavligt talat i det hela angreppsspelet och det där. Och så skårar vi tre fina mål, vinner 3-0 och det verkar bunnsolid. Och hvis vi hoppar över defensiva dubbel så är det bunnsolid. Det är vi.